Cobalt Mine? And who? Cobalt Mine. You're gonna check out there. They have a little bit of activities there. So, yeah. We're heading there now. And the weather is good. Sun. We're having man of an ad is there. Oh, it's gonna be seen. Yes. Hey, pretty girl. Okay. While they're like sitting comfortably there. Guys, we're here now in Loos Cobalt Mine. So this is the entrance they have there. This, what is this like? Are they maps now or just informations? Informations, a short history. Nice. That's a nice place here. Do you like that guy there? So guys, we're done sa among Loos Cobalt Mine exposure. Mm-hmm. But then, I'm sorry, didn't have any video for, I mean, underground kay murag maulaw mo ko. I was like, they said there's like a lady in there. I was like, yeah, they believe in the scene. And then he said, when there, you see some black thingy, she's not in good humor. Yeah. I was like, which black? If she's not in good humor, is she gonna disturb us? If you see that, can you see it's a lady or like a witch or something? If it is in black, or so that's not in good mood or something. But already so they still believe that they're. So if it's what time were you see? That time. In 70. What am I in? Suit or in? Yeah, if it is in black suit. Like the windy. No, like I mean, witch already inside or when she turned black. If she's wearing black already, so that means it's not good mood already. It's not in a good mood. Yeah, but already she's wearing white already, so your follower already so gonna show you where is it. All right. Inside. That's why they had a picture there with the lady, who they believe this thing too, because yes, in our country we believe that. More fantasy because already you know the history already needs something like that. Already. Can we go now? It's nice though. I feel like I wanna go home. Then, okay, so it's time to go back home. We're going home now. Nice.
Anyhow, we're with Gabriella. So much with Gabriella. Hey, Manu. Hello, everybody. How are you? Kusog bang ka kaayo? Ayo, khalas na pa rin hala. Can you open it? Med 2 års nybilsgaranti. Med Mercedes-Benz Certified får du en bil som är testad och godkänd av våra auktoriserade experter. Dessutom får du en rad förmåner som normalt bara hör till nya bilar. Bland annat möjligheten att teckna serviceavtal eller försäkring till fast pris. Så kolla in Mercedes-Benz Certified.
Det är så nära du kan komma och köpa en ny Mercedes. Här till ett begagnat pris. Det finns en smak vi på pågen är lite extra förtjusta i. Den är svår att sätta fingret på men gör allting godare. Och för att bevara den levererar vi alltid våra bröd direkt från ugnarna till din butik. För bara färskt bröd smakar färskt. Pågen, vi bakar med kärlek. Med Max Drive-In, Takeaway eller Delivery äter du vad du vill. Prova vår nya Deli Very Cheesy, en saftig dubbelburgare med extra ost. Få maten direkt i bilen eller bordet när du beställer på max.se. Max, Sveriges godaste burgare. Skynda och fynda på vår stora rea som nu är påfylld med massor av möbler och inredning. Dessutom har vi upp till halva priset på pallar, puffar och bänkar. Välkommen till Mio. Se alla matcher från Premier League, Champions League och Stanley Cup. Samt alla UFC-galor. Och allt från Formel 1. Streama sport i världsklass. Hela sommaren på Viaplay. Hej alla yrkeschaufförer i den tunga trafiken. Nu kan du som har ett IDS-kort tanka på ännu fler OKQ8-stationer runt om i landet. Du hittar din närmaste station i appen IDS Stations. Välkommen till oss på OKQ8 och IDS. Låt sommaren bli ännu hetare. Köp tre leksaker som garanterat höjer temperaturen för bara 500 kronor. Kolla in alla våra sommarkampanjer och hitta din grej på vuxen.se. Vi på Mr. Green har i över 10 år levererat underhållning i världsklass. Visste du att vi nyligen vann pris som Nordens bästa kasino- och sportspelsoperatör? Dessutom har vi Sveriges nöjdaste kunder i kategorin spel. Vi kommer fortsätta göra allt för att leverera en högklassig spelprodukt i en trygg, säker och ansvarstagande miljö. Vet ni vad jag har gjort? Jag har tagit ett lån med låg månadskostnad. Smarta hjälpte nämligen mig att hitta den lägsta räntan för mig. Smarta jämförde flera olika banker och långivare med bara en kreditupplysning. Smart va? Så gå in på smarta.se och ta smarta lån. Du med. Smarta. Gamla torkarblad på ny vindruta. Det är inte att rekommendera. Just nu kan du som lagar eller byter vindruta hos oss på Carglass köpa till torkarblad för halva priset. Boka nu. Carglass Repair, Carglass Replace.